Hallå, motherfuckers, välkomna till en ny video med mig. Pelstavan, det är jag. Shit, jag är på ramla. Varför står jag på en fot för när jag ska göra min extravaganza, super viktiga intro-grej? Idag har jag varit nere på stan och handlat lite grann. Jag skulle handla kläder till guldtuben, för snart är det dags för guldtuben. Så därför tänkte jag att vi skulle prata om mina favoriter i guldtuben. Den 2 maj är det gårda av stoppen. Jag kommer vara på plats och inte stå på scen eller göra någonting kul överhuvudtaget. Wiseplay, varför har ni inte ringt mig och sagt att typ så här: ej, varför inte Pelstaffan konferensier? Han är ju typ epic, typ hur grym som helst. Och han svär kanske lite för mycket, men han är ju jävligt rolig. Ring mig så hookar vi upp nästa gång. Guldtuben för övrigt är ett event som hålls i Stockholm utav Splay-nätverket som har typ 300 plus kanaler på under sitt bälte, bland annat Clara Henry och William Spets och alla de här stora och väldigt många små också. Om ni har mer frågor om nätverk, skriv det här nere så kommer jag göra en video där jag pratar om nätverk, kan jag göra. Så här drar vi hela flödet igenom. Årets collab hoppas jag går till The Swedish Lad och The YouTube World Project som han har gjort. Han gjorde en video där folk från hela världen säger typ: hej, mitt namn är Bengt Bedrup och jag bor i Arvidsjaur. Fast han sa inte Arvidsjaur, utan han sa typ så här: jag bor i Sverige. Och så sa alla det på sitt språk liksom. Så det kunde vara Deng Tong Cheng från Spanien till exempel. Och så sa han det: ja, jag vet inte hur de pratar i Spanien. De pratar spanska, okej? Okay? I alla fall, årets löfte tycker jag går till Carl Stanley. För att jag har sett han göra stand-up i år. Han är skitrolig. Han har gjort jättemånga bra videos. Så jag uppmanar er alla att gå in och kolla hans kanal. Tycker han är jätterolig. Det är lite tveeggat här. För att jag hoppas, eller jag tror, att Bina Honey kommer att ta hem den här kategorin. Det är därför jag har röstat på Carl Stanley. För att jag tycker att han är bra och förtjänar att få en röst. Och jag tror att det står mellan de två att vinna detta. Sen har jag ingen aning om vilka mer det var nominerade. Och jag bryr mig inte heller för den delen. Jag kan bara nominera eller rösta på dem som jag faktiskt har tittat på, känner jag. Årets action, style och stjärnskott har jag valt att inte rösta på någon alls. För att jag har inte sett på någon av deras videos. Då känner jag att det inte är riktigt fair att jag skulle lägga en röst på någon som jag inte vet vilka det är överhuvudtaget. Men årets vloggare tycker jag går till Clara Henry. För att jag tycker att hon har gjort bäst videos i år. Och jag har faktiskt kollat på hennes videos. Och de är superba varje gång. Trots att det handlar om mens och sådana grejer. Och jag brukar inte ens få mens. Jag har fått min mens! Men det kan vara intressant att kolla på i alla fall. För att hon är jävligt vettig och gör väldigt bra video. Årets humorgrupp har jag valt Malvin Studios. För att det är den enda humorgruppens videos som jag har kollat några av i alla fall. I Just Want To Be Cool tror jag vann förra året. Och de gör väldigt bra videos. Men jag följer inte dem på YouTube. Och då känner jag att ni kan inte rösta på någonting jag inte har sett. Årets gamer tycker jag helt klart blir Stemsite för att han gör bra videos, helt enkelt. Personligen hoppades jag på att iTalkHo, det vill säga Evelyn, skulle bli nominerad i alla fall. Kanske inte att hon skulle vinna, men att hon skulle bli nominerad. Det saknas tjejer bland nomineringarna, tycker jag, i den här just gruppen. Sen kan jag säga att i årets style var det bara tjejer som var nominerade. Och det kanske var tråkigt att det inte var några män som var nominerade där. Men skitsamma, det är en annan fråga. Vi tar det nästa år, kanske vi kan fixa upp den här. Splay, ring mig, så fixar vi hela jävla galan. Inga problem, jag ställer upp. Årets artist har valt Roomie, eller Roomie Official som han heter här på YouTube. Kolla innan, han gör jätteroliga videos. Han gör typ en låt i veckan, typ så här, ibland så gör han låtar på folks kommentarer och sånt. Jätteroligt, jätteduktig. Han ska snart flytta utomlands tror jag, till typ England. Och kanske hänga med PewDiePie, I don't know. Årets klickmonster har jag valt Daniel Norberg, Melodifestivalen 2015 parodivideon som han gjorde. Den är jätterolig, har fått över 1 miljon klickningar. Säkert 2 miljoner, säkert 5 miljoner nu när jag sa det. Det är helt klart det klickmonstret som har blivit störst utav de filmerna som var nominerade som jag har sett på. Sen finns det andra videos som är nominerade också som jag inte sett på. Det roliga är att Daniel Norberg har 2 stycken videos nominerade, nämligen 2014 och 2015s Melodifestivalen grej. Jag tycker att 2015 var mer up to date, men båda är ju roliga. Så att ni får välja själv vilken ni ska rösta på. Men det vore ju synd om han inte vann bara för att folk röstar på 2 olika videos. Det tycker jag är lite konstigt att han kan ha 2 videos samtidigt som är nominerade. Det borde finnas fler klickmonster som kanske inte fick lika många röster i nomineringarna. Men ändå borde ha blivit nominerade. Splay, ring mig så fixar vi den här jävla galan till nästa år. Ja,
Det är nog det jag vill komma fram till mest. Splay, ring mig så, så hookar vi upp ett samtal. Vi fixar upp den här jävla galan till nästa år. Och ja, fan, jag kan väl signa mig till er också eftersom ni tjatar så. Varför inte? Alla bara, what? What, Staffan? Ska du gå med i Splay? Jag vet inte. De får väl höra av sig. Får vi se vad fan de säger. Jag tänker inte ropa hej för en hatten på dig. Wow! Vill du ha mer P i vardagen? Följ P-Staffan på Twitter, Facebook, Instagram och Snapchat. Vill du ha mer P i vardagen?